Sammanlagt 6 måndagar framöver visar Kanal 1 en serie deckarberättelser av Stig Trenter. Inför denna serie tecknar nu en av seriens regissörer, Pelle Sett, ett porträtt av deckarförfattaren, människan och levnadskonstnären Stig Trenter. Det sägs ibland att morden i era böcker är väl konstruerade. Och det är med om det själv. Ja, visst. Måste de vara det? Ja, i regel för att kunna... För att man ska kunna bitvis avslöja det, så måste det vara rätt så invecklat. Eller kompliceringen ligger ibland i maskeringen. Stig Johansson var journalisten, den unge journalisten som efter att i värnplikten har varit boxningstränare och så vidare, fick jobb på Svenska Morgonbladet och skickades ut till Abessinien, det dåvarande Abessinien, nu Etiopien, under kriget där, och gjorde uppmärksammade reportage ifrån det kriget. Sen så gjorde några reportage för Allers, vars chefredaktör då var Runa Karlströmer, alltså Vesper Jonsson i romanerna. Och jag var då anställd i Allers som dess Stockholmsredaktör, och därav min kontakt med Stig Trenter, som då redan hade bytt namn. Han var en väldigt ung journalist. Han var Sveriges yngsta redaktionssekreterare en gång i tid. Och hade nog velat vara journalist resten av sitt liv. Men tidningar lades ner på den tiden också. Han blev arbetslös och hade småbarn och måste försörja sig. Och då började han skriva deckare, först som följetong i Allers. Och det var så det hela satt igång. Jag visste att Stig hade jobbat på en tid som heter Liv. Under Idesa Malmqvist, när berömde filmrecenten kände namnet signaturen Robin Hood. Och han har hört talas om mina fotograferingar på C och lite började på mitt håll. Så vi hade fått tips om varandra alltså, och vi träffades där i Markan och fann varandra från början. Det var ju de stora kontrasterna. Han var ju liten och satt och jag var ju tämligen lång och bränt. Jag var till och med smal alltså. Så att det var en viss kontrast när vi vandrade med varandra på gatorna, som var lite nivåskillnader. Men vi hade många gemensamma intressen. Alltså, fann vi snart att kul med böcker och bilder och bollar och bilar.
många ben som vi höll gemensamma. Och blev väldigt goda vänner från början. Och sen började vi väl diskutera olika uppslag och projekt. Han hade massa idéer och jag hade också idéer. Ja, jag träffade Stig Trenter första gången på en bjudning i mitten på 40-talet. När jag hade nyss börjat jobba på Bonniers. Och han tyckte det var kul med en ung man i de här kretsarna som var road av deckare. För deckare var inte riktigt fint på den tiden, det ska man komma ihåg. Väldigt många bibliotek köpte överhuvudtaget inte deckare för de tyckte att det fördärvade folket. Och det skrevs ingenting på samma sätt som nu. Det fanns inga tidskrifter för deckaren och sånt där. Det var lite suspekt hantering. Ja, jag tror att det var den övre medelklassen som läste deckare. För det fanns ju den här kiosklitteratur då som nu. Och det var ju den jag egentligen som lärde mig att det var roligt med vuxenlitteratur. Men sen fanns det då Agatha Christie, Dorothy Sayers. Det var då lite intellektuella, högborgerliga människor som läste det. Och det var, ansågs vara fint. De spelade ju alltid i herrgårdsmiljö och det var präster och rika direktörer och sånt där. Och så var det också bara den här Hercule Poirot då, som hade sina små gråsäller. Allt det där ansågs fint. Jag tror inte att den breda allmänheten egentligen uppskattade det där så värst. Men sen kom då Trenter med en fullständigt aktuell som satte in sina morgåtor i fullständigt levande nuvarande Stockholm. Den friska luften tog emot med öppen famn. Men de ihåliga tonerna svävade efter ut bland de parkerade cyklarna. De dog inte bort förrän i fredagsgnyet utanför Dambergs öppna krogfönster. Inne på smala gränd stirrade ordningsvakterna med den sedvanliga blicken, som inte bara uttryckte en förmodan att man ämnade besöka källaren, utan också ett antagande att man var beskänkt. I snickarbacken hotade en hustru högljutt sin man med skilsmässa. Utanför Excelsius hörna kastade de gula vägglamporna sitt honungsljus över en skinknutte som mixtrade med sin blanka AJS. Jag var redan ute på Birgalsgatan och vandrade nu mot norr under lindarnas genomlysta bladparaplyer. Det var när jag stod och tittade på några kopparstick i Renells antikvariat som jag upptäckte regnrocken utanför ett skyltfönster bakom mig. Han stod där, alldeles stilla, och tryckte med händerna djupt nedkörda i fickorna. Ett lyckligt, mycket lyckligt drag av Stig, det var ju den här uppdelningen på två huvudpersoner. Harry Friberg och Wesper Jonsson. De är varandras fysiska diametrala motsatser. Harry Friberg då lång och slängig och så lilla Wesper med extra höga klackar och tjocka sulor på skorna, den lilla snobben. Harry Friberg, han är den amerikaniserade som kavlar upp ärmarna och nu tar vi itu med det här och det ska snart vara kirrat. Och han far som ett torrt skinn runt i stan och söker, letar spår. Och Wesper Jonsson däremot, han sitter mest på sin stjärt, gärna på lokal, gärna på någon lokal med gott vin och god mat. Och tänker och punkterar de felaktiga slutsatserna. Stig Trenter sa själv att han läste väldigt sällan deckare. Det gör sällan deckarförfattare för att de är rädda för att påverkas, tror jag. Men han valde ju ändå ett väldigt klassiskt grepp när han tog det här radarparet Harry Friberg och Wesper Jonsson. Ja, men det är Sherlock Holmes och Dr. Watson i samma idé. Och det fungerar ju väldigt bra. Och där valde han ju verklighetsförebilder, som vi har sagt. Han hade Kove Guller som Friberg. Men mycket av sig själv tror jag i Friberg också, hur han skulle vilja ha varit, lång och stilig och flickornas Harry. Och så hade han Wesper Jonsson som ju var Allersredaktören Runar Karlströmer, mycket originell herre och mycket duktig, en av våra absolut skickligaste tidningsmän.
Och de där två, de blev ju ett par som man älskar att möta. Deras gnabbande, deras sätt att vara tillsammans. Den enda som man ju verkligen kan säga att man lär känna lite bättre, för att han bland annat, för att han går igen i nästan alla böckerna, så är det ju Harry Friberg, fotograf och detektiv. Och där är det ju ganska känt att det är K.V. Gullers som är förebild för Friberg på många sätt. Jag tror dock att det var mycket, i varje fall i början, mycket när det gällde det yttre som det var Gullers. Han har samma jobb, han arbetar på samma skickliga affärsmässiga sätt som Gullers gör. Och han har också haft delvis samma adress som Gullers. Men vad gäller det inre sättet att tänka och resonera, så liknar han nog ganska mycket Stig själv, skulle jag tro. En Stockholmskille i den yngre medelåldern som så småningom blev något äldre och intresserade sig för flickor och fotboll och många andra av livets glädjeämnen vid sidan av att lösa kriminalgåtor. Herr Fribergs dagdrivarliv, det var ju lite orealistiskt för en som ska försörjas i Sverige med fotografering. Det kom väl aldrig fram riktigt hur man tog fyra tåg till Göteborg på morgnarna och tung utrustning och svetten lackade och man hade deadline på stora industrijobb och ungar hemma och det var ett hårt jobb alltså. Men det verkar ju alldeles så i böckerna. Där får Harry ringa på brudar på löpande band och han hälsar sekreteraren att han kommer igen imorgon. Vesper Jonsson, Runar Karlströmer, var ju en minst sagt bizarr figur. Och med ett bizarreri som väckte Stigs förtjusning. Det här lite Noprinetta med smaken för utsökta viner och skaldjur. Runar hade idéer som sprutade åt absolut alla håll som ett fyrverkeri. Och Runar Vesper har varit till en oerhört stor hjälp för Stig. Jag befann mig redan på trottoaren när han äntligen vände ansiktet till. Det lilla välbekanta ansiktet med den svarta mustaschen. För ett år sedan hade huden varit hårt spänd över kindknotorna. Nu var ansiktslinjerna rundare, vilket verkade till hans fördel. För övrigt var Vesper Jonsson sig lik. Det mörkbruna lockiga håret under den mjuka filthatten, den kraftiga, svagt böjda näsan, den fylliga munnen och den fasta hakan. En stark solbränna underströk hans sydländska utseende. Som alltid klädde kostymen honom förträffligt. Den vinröda slipsen stod väl i färg mot den vita skjortan och den mörka hyn. Om han fortfarande använde extra höga klackar var jag inte i tillfälle att observera. För det första så kan man ju inte säga bara att han är en bra Stockholmsskildrare, utan att samtidigt säga att han faktiskt skrev oerhört bra. Inte alltid, men ofta skrev han oerhört bra. Jag läste just för den här innan du kom igenom första sidorna i Lysande landning, där han tar en från Stureplan, det här är Fribergs kontor, ut till Värtanhamnen på en 4-5 sidor. Och det är en passerande A1s gamla lokal där en tv låg. Och en gammal Allstadion som det heter, som låg där, som sen blev filmat. Och det man lär sig om den delen av Stockholm på tre sidor, det hinner man inte lära sig genom att gå i Stockholm i 60 år som jag har gjort. Stig kunde ytligt sett betraktas som en tämligen lat människa. Ingen bild av honom kan vara felaktigare. Stig jobbade jämt, jag kan säga utan överdrift, dygnet runt. På dagarna flanerade han i sina miljöer. På nätterna skrev han i sitt arbetsrum där på Borgmästargatan. Och det där flanerandet, det är den innersta hemligheten, tror jag, i hans författarskap.
För han gick omkring här i den stad som vi båda älskar, som vi båda var födda i. Och med sina oerhört skärpta sinnen, framförallt synen, såg han detaljer i vardagslivet som vi andra inte la märke till. Han gjorde vanliga svenskar som bodde i Enskede och Sundbyberg till brottslingar på olika vanliga svenska brott. Och samtidigt kunde han göra dem hemskt spännande. Och han kunde låta handlingen utspelas i ett mycket autentiskt Stockholm. Som i hans skildring blev lika spännande som London eller New York eller Paris i de utländska deckare som folk då mest läste. Och det var ett knep eller ett grepp som lyckades väldigt bra. Därför att var böckerna bara spännande och roliga att läsa, så ville folk ju egentligen hellre läsa om välkända miljöer. Och Stig var ju specialist på att hitta ställen som alla människor i Stockholm hade sett men inte hade klart för sig att det var någonting märkvärdigt med, eller att det kunde hända mystiska saker där. Centralbadets trädgård eller Fersenska terrassen vid Nybroviken eller fullt med andra sådana där ställen som ingen hade tänkt på riktigt. Och han som var en sån lysande reporter kunde plocka upp den där vardagsmiljön och ge den kuslig stämning av något lite mystiskt och oförklarligt som hände. Och sen hade allting naturligtvis sin naturliga förklaring efteråt, för att det fanns aldrig något övernaturligt. Det tyckte han var oschysst att arbeta med. Jo, som yrkesman har jag väl lärt mig oerhört mycket av Stig som den perfekta journalisten. Alltså som researchjobb och tränger in i ämnet och sovrar och inte ger sig för när han har absolut finputsat. Ta en sån grej som när vi höll på med Italienboken och han hade läst någonstans att Gustav III hade fått den stora äran att rita sitt namn in i den lilla, lilla kulan ovanför kupolen på Vatikanen, där Petersdomen alltså. Va? Och det hade Stig spårat i någon bok. Alltså, någon har sett en bild på det där tidigare. Alltså. Och när vi klättrade genom alla trappor och kommer inte stiga in i den där smagöppningen. Jag klarade min alltså. Så han stod nedanför och skrek, ser du någonting? Ser du någonting? Så jag lyste med tändstick in i det. Och där stod Carolus Rex. Man kände som en viss vördnad man då laddade flashen och fyra av i mörkret mot just den. Alltså det är Stig i hans prydnad att spåra upp sådana här saker. Och det har man lärt sig mycket av. När man själv skriver så blir ju då anledningen att man tänker efter lite grann. Vad är det som gör att han är så väldigt bra? Hans språk kan ju ibland vara ganska luddigt och lite vilt sådär. Inte så väldigt polerat och grammatikaliskt och genomtänkt kan man tro. Men jag vet ju när han skulle beskriva en miljö eller mat eller en promenad eller en resa, hur oerhört noga han var med hur han uttryckte sig. Jag brukade ofta lägga mig i när han skrev. Jag sa, gör inte så, skriv så, eller komma med förslag, eller när det tog lång tid så fyllde jag på. Men inte när han beskrev en miljö eller någonting i den här stilen. För att då sa han bara helt enkelt att var tyst nu, för det här begriper du inte. Han var utomordentligt effektiv författare helt enkelt. Utomordentligt skicklig berättare. Och det får man inte hoppa över. Man kan inte bara säga att det är någon är bra Stockholmsskildrare bara för att alla detaljerna stämmer. Det är också sättet på att detaljerna är inpassade i helheten. Som alla riktiga författare, för det får man säga att han var en riktig författare, så hade han ju fruktansvärda svårigheter att skriva. Jag tror att Thomas Mann har sagt att en författare är en person som har svårt att skriva till och med ett brev. Det blir sorts det vita pappret stirrar på en stint och man gör allt för att undvika det. Och det gjorde ju att han var ju ekonomiskt så småningom kolossalt beroende av de inkomster han fick. För hans krav på livets nödtorft var enorma.
enormt höga, måste jag säga. Det delade han med åtskilliga andra, jag ska inte nämna några annan. Men det gjorde att han ständigt var jäktad och en oerhört orolig människa. Som förberedde sitt arbete. Det sitter bara nästan en månad kvar under vilket han kunde göra det arbete som han hade förberett i ett år. Ja, Stigs sätt att jobba liknade ingen annan författare som jag har stött på. Och gudskelov för det får jag väl säga. För att det var ganska så pressande för hans omgivning, inte minst för den som skulle vara hans förläggare som jag, och se till att det kom ut en bok varje år. Men man kan ju också säga att han var värd besväret. Han ringde när som helst på dygnet. Han hade föga respekt för andra människors arbetstider. Kanske i första hand beroende på hans egna arbetstider som jag ska komma till sen. Utan han kunde ringa när som helst och be om ett sammanträffande. Mycket ofta, antingen ibland i hemmet på Borgmästargatan i hörnet av Skånegatan. Men mycket ofta nere på källaren Freden. Och då var det idéer eller någonting om Stockholm som skulle diskuteras. Till skillnad från många andra författare så ville han pröva idéerna på folk. Alltså han berättade, och det som jag skulle påstå att det som kom först för honom var alltid mordgåtan. Och den skulle vara egentligen så besynnerlig som möjligt. Men det kunde också ibland bli rent konstigt. Så att till och med publiken reagerade. Han hade en roman där han hade... Där mördaren hade skaffat sig någonting på 300 meter lång nylonlina som han hade på något sätt lett runt ett träd på en annan ö utanför den ö där han bodde. Och sen hade han firat över liket så att det kom att hänga på den andra ön. Det var faktiskt några som protesterade, så att det där var helt omöjligt. Men Stig hävdade med Malm att han hade prövat det där. Han hade minsann haft någon hösäck och en 300 meter lång nylonriva. Det hade gått. Men på det sättet, hans fantasi i sådana där avseenden kunde vara rent surrealistisk då. Och det tycker jag är en av de mest charmfulla dragen i hans deckare, just att gåtorna är så förhäxande och synliga. Välkommen. Tackar. Jag ser att vi har varit så artiga så vi har valt er senaste brottsplats den här gången. Jag tänker på att ni använde en sån här gammal färg, kanske rent av den här, när ni skrev Färgkaren i höstas. Det var en hemsk spökhistoria, det där första kapitlet. Det var lite varmare då? Ja, det var det. Men hur kommer det sig att ni har någon slags sjätte sinne för att leta fram Stockholms romantiska och mystiska miljöer? Jag hade 10 år på mig nästan som journalist att samla ihop dem. Ja, jag minns när ni var journalist, det var mitten på 30-talet. Ni började med en slags reportage som då var nya här i landet. Ni var nere i Stockholms avloppsledningar, minns jag, skrev en söndagsartikel. Men säg mig nu, alla dessa miljöer som ju hör till de stora fördelarna ni har som författare, som detektivförfattare. Hur kommer det sig, varifrån har ni fått, är det era journalistår som gav er den här idén om det romantiska och mystiska Stockholm? Ja, det är klart att man alltid varit dragen och känt sig fängslad av sådana miljöer när man plötsligt träffar på dem under journaliståren, och då sökte man ju inte dem. Hur gör ni, söker ni först, gör ni först en intrig och sedan letar ni upp en miljö där intrigen passar, eller
hittar ni först en miljö och så en efter skapar ni efter den en intrig som passar? För det mesta så finns nog intrigen först. Det har hänt bara ett par gånger tror jag. Bland annat just här ombord på den här spökfärjan. Att intrigen kom efteråt? Ja, just det. Att man liksom fick en idé när man for med färjan en gång att det vore rätt så kusligt om färjan plötsligt ändrade riktning och var ensam ombord och man upptäckte sin fas att det varken fanns skeppare eller... Jag vet inte vad jag funderar på nu. Nej. Jag sitter och tänker på... Jag försöker inprägla ert ansikte. Jaha. För ni har precis en typ som jag tänker använda nästa bok. Som mördare då förstår jag. Det får ni se. Den kommer att utspelas kring Stureplan. På det ställe där det absolut hetast. Det var ett typiskt detektivförfattarsvar. Då får vi i alla fall den trösten att jag kommer att överleva färgturen tillbaka till Räntmästartrappan. Eftersom jag ska vara med i nästa bok. Med Stigs sätt att jobba så blev ju slutspurten det mest påfrestande. För då var det en fråga om inte om timmar, som i alla fall om dagar, om det hela skulle hinnas med. Och då skrev han praktiskt taget dygnet runt. Och så ringde man då och försökte uppmuntra honom och höra hur det gick och sådär. Och så sa han, ja det blir nog klart ikväll så här vid 10-snåret. Och då brukade min fru och jag åka dit och ta med oss en flaska champagne och ställa in i hans kylskåp. Och Stig satt och rögd och ta sömnbrist och med håret på ända och iklädd en oerhört gammal sliten badkappa som han inte ville byta för att den var tur med den, och skrev så visslade om på sin gamla skrivmaskin. Och då hade han inte mycket kvar i regeln när vi kom, för att han hade då tajmat det ganska bra. Och sen medan vi satt där och pratade med Ulla så plötsligt så skrev han S-L-U-T med ett stort utropstecken, och så rev han ur pappret i maskinen och så överlämnade han det. Finito, sa han, och så gick vi och hämtade ett glas champagne och firade det hela, och sen gick Stig och las och sova, fast han kunde alltså inte somna med samma så uppskärrad som han var av den här fruktansvärda ansträngningen. Och sen nästa dag så gick han på Sturebadet och badade länge och lättjefullt och rakade sig, vilket han inte haft tid att göra på flera dagar. Sen gick han omkring i Stockholm och träffade bekanta och så där och läste det sista korrekturet. Och sen tog han familjen med sig och svepte iväg till Italien, och då var han ledig. Och då hängde det på oss att göra en bok och se till att den blev såld, och det gick i regel bra. Jag reste mig och gick fram till fönstret. Vårkvällen var grå och dyster. Och västan drog stormande fram över de sotiga taken i Klara kvarteren. Vindflöjlar och skorstenshuvor svängde oroligt av och an. Och långt nere på Vattengatan virvlade ett vitt papper omkring på den tomma körbanan. Det var ingen kväll att möta våren, konstaterade jag med bister tillfredsställelse. Ingen kväll för soffsvärmeri och romantiska strandpromenader. Haha, ni är unga och älskande. I det här blåsvädret tassade inga moriner omkring bland hägg och syren. Tröst för ett tigerhjärta. Men när jag stod där i fönstret och ruvade föll mörkret på. Ljusen tändes ut i stan. Klockorna i Sankta Klaras vassa torn klämtade 22:30. Då ringde telefonen.
Italien, ja. Italien betydde väldigt mycket för Stig. Också därför att hans temperament stämde väl överens med italienarnas. Han tyckte om att gå ut och prata med folk på gatan och ta kontakter. Och han var väldigt öppen och glad. Och, jag menar, Italien är ju klimatmässigt också så mycket trevligare än Sverige. Sverige på vintern är ju kanske inte så där väldigt lustigt. Man springer med rocken uppknäppt högt upp under hakan och stannar knappast för att prata med någon. Questa è la prima casa dove Stig Trente ha abitato quando è venuto a Firenze per la prima volta, insieme alla sua signora Gunnel. È una casa molto bellissima, con degli affreschi, una casa diciamo che l'occupavano a quell'epoca dei signori. Io ho ju fantastiskt trevliga minnen av Stig genom att han första åren som jag var här i Florens så följde han ju mig som fotbollsspelare och skrev bland annat lite artiklar i Dagens Nyheter efter mina matcher. Och vi träffades här rätt så många gånger hemma hos honom och ute åt middag. Och minst här i Florens, sen han kom hit, så blev han ju nästan som en institution på vissa gator och vissa torg och lite runt om. Alla kände Trente nästan. Och man gick i de kvarteren där han höll på. Och det var nere vid Santo Spirit och på Via Maggio, Piazza Pitti och där omkring där han bodde och där han hade sitt liv. Och där blev han, ja, det blev han nästan som, när han var borta under sin period så var det någonting som fattades nästan för italienarna här nere. Molto gioviale, allegro, affettuoso con tutti. Con noi e con tutte le persone che incontrava. Lui faceva amicizia con tutti amicizia. È stato consigliare, io di fatto una volta avevo chiesto a Trente di cercare di farlo venire a giocare nel Levanto e ha fatto una risata come suo solito faceva. È stata una persona sempre... Sempre gioviale con tutti, conosceva tutti, a tutti dava la battutina sulle spalle. Stig Trente frequentava questo bar e ci feci amicizia e questa amicizia seguitò negli anni. Era una persona molto educata, gentile e quando aveva fatto un'amicizia, se questa amicizia valeva, lui la coltivava. E tutti gli anni è stata a Firenze e non mi ricordo con precisione, ma più di 20 anni io l'ho conosciuto. È stato qui a Firenze, poi si è trasferito a Roma, ma lui veniva sempre, quando passava a Firenze, si fermava sempre a salutare gli amici che a Firenze contava già diverse amicizie, tra fiorentini e anche stranieri. Grande normale, un po' grasso, allegro, ci piaceva bere, divertirsi, raccontare qualche barzelletta a modo suo. E averci sempre il fiasco di vino lì davanti. Era un tipo che ci sapeva stare insieme alla gente, lui scherzava sempre, cantava e anche rideva. Ja, han var ju väldigt gemytlig och glad och en person som man träffar som man, ja, honom har man alltid sett, alltså var tillsammans med, man kommer in på någon på livet och han kommer in på dig och med samma. Och vill vara bussis alltså. Och han var väldigt fängslande på det viset att du behövde inte, du var mera som en åskådare när du var tillsammans med honom. Lyssna på honom. Och för han var alltid så intressanta saker som han hade när han berättade på olika sätt, skojat. Thank you.
11 när vi gjorde Italienboken så Stig hade väldiga kontakter i en liten plats som heter Levanto. Och ibland så visste han att munkarna sparkade fotboll där. Och hade vi en kontakt med turistchefen som pratade med klosterchefen. Och så blev vi bjudna på lunch. Och han sa det att det är nog trevligt att ha med någon vin, flaska vin att bjuda på bröderna på. Så vi hade med oss en 10-12 flaska Chianti och fick en spartansk lunch med mycket riven ost och saker. Och sen kör vi fram med diskret förfrågan. Jag satt och brann efter att höra hur de spelar boll. Si, si, naturalmente. Vi spelar boll, det gör pojkarna varje dag. Alltså. Och så sprang de ut och barfota på den här grusplanen, vet du, bara kicka. Alltså, det var ju skön syn med kullarna bakom och det där gänget. Och jag tog en hel rulle, vilket för mig var mycket ovanligt, en 10-12 bilder på ett. Och så sa jag till Stig att du, det här måste vi vara med och kicka. Så jag har något att berätta för våra barnbarn. Ja, för sjutton, sa Stig. Så vi frågade dem, åh, naturalmente. Nordahl sa de och pekade på mig, det var Gunnar Nordahl. Och Stig var gren, det var inte Lidl, men gren i alla fall. Och så började vi kicka, vet du. Och det var en riktiga ruffgubbar. Så de tog med hand bakom ryggen upp och sprang och kickade. Och rätt var det blev straffspark för mitt lag då, som jag hade döpt till Djurgården. Så. Och jag samlade mig och Stig spottade framför bollen och önskade mig allt ont. Men hur det var så gick det stolpen in och 8 munkar kastade som halsen på mig och kysste mig. Och så småningom vann ju Djurgården förstås och 5-3 Stig våldsamma protester. Men det har man berättat för barnbarn både i Sverige och Amerika. Så den historien höll alltså. Och det var fortfarande en av mina favoritbilder. Ja, det var också en annan dag i morgon innan. Så Lasse, vi ska värva Orvar Bergmark. Orvar Bergmark spelade då i Örebro. Ska vi värva? Ja, vi ska värva honom till AIK. Du ska följa med. Och 2 minuter senare körde du upp en taxi. Och i den hoppade jag. Och där hade Stig Trenter då köpt en påse öl. Och sen befallde han chauffören av resa omedelbart till Örebro. Och vi åkte åt Örebro, imade med en hel del öl. Och han visste också adressen där Orvar Bergmark bodde. Vi steg in och vi ringde på en dörr och ut kom Orvar Bergmarks mamma. Som något förvirrad berättade att Orvar Bergmark var inte alls hemma. Han var på sitt jobb, han var konditor eller bagare. Men Trenter stegade ändå in. Och höll en lång föreläsning för den här lite förskrämda mamman om vilka oerhörda fördelar det skulle innebära för hennes son Orvar att komma till Stockholm. Och vi hade liksom inte bekymrats alls för att Orvar Bergmark inte var där. Och sen så gick vi därifrån, steg in i taxin som hade väntat på gatan och körde tillbaka till Stockholm efter att ha passerat Systembolaget och inköpt ytterligare några batteriburkar, ölburkar. Sen visade sig att Orvar småningom kom till AIK och han berättade i något tillfälle att mamma hade trott att han hade berättat för honom att det hade kommit 2 konstiga lodisar som han påstått att han skulle värva honom till Stockholm. Ja, Stig Trenter har i veckan lagt sista handen vid sin senaste bok. Och där håller den som mördas till i hytt nummer 33 i Turken på Sturebadet. Det är just här. Och ni vågar vara här ändå. Ja, men jag sticker snart också. Varför har ni valt just Turken här? Turken är nog det finaste stället för karar och lugnaste stället. Och den här gången är det liksom ett karmord det handlar om då? Det är ett karmord. Förekommer inga fruntimmer i hela boken? Jo, det gör det visst, men inte inom Turken. Bara badmästarna, offret och mörarna. Han hittas inte mördad här i 33an, inte va? Nej, han hittas mördad på taket. Aha. Och kommer nerfallande i ljusgården. Brukar alltid välja en viss miljö och den studerar ni innan väldigt noga, eller hur? Ja, det är klart, det måste man göra. Det är en sorts hobby att verkligen vara autentisk. Mm. I det här fallet kan man verkligen följa mördarens väg genom spiraltrappan
vid toaletten. Mm. Är det så att miljön inspirerar till mordidén eller placeras liksom mordet in i sin miljö efteråt? Ibland suggererar miljön till brottet. Hur var det i det här fallet? Så var det. Det var så. Nej, när jag kom under för mig att den här spiraltrappan som är verkligen mer suggestiv. Man kommer ut för denna utomrendigt vackra badsimhall. Ut i en sotig spiraltrappa. Det är bara ett par steg. Det gjorde också en kontrast och en brytning så att det tände. Det finns en viss nostalgi hos oss stockholmare. En längtan tillbaka till vår ungdomsstad. Och den där längtan, den tillfredsställer Stigs böcker i allra högsta grad. Han är den mästerliga skildraren utav den där växande, men ännu i mångt och mycket lilla storstaden Stockholm. Väldigt mycket av det Stig skriver om finns ju kvar. Och en del har försvunnit och man kan se det lite nostalgiskt. Så att den finns en stor publik för Trenter idag och den har faktiskt växt undan för undan. Det har vi kunnat se själva. Och nu har den naturligtvis med alla skriverier som varit inför tv-serien blivit ännu mycket större. Så att idag finns över hälften av hans 25 böcker i tryck och det är min själ inte många författare man kan säga det om så långt efter deras bortgång. Det här har bidragit tror jag, men det är inte hela förklaringen. Därför att vi har fått unga Trenter-läsare. Vi andra kanske läser honom av minnesskäl och nostalgi, vi har läst honom förut. Men de här unga, 13, 14, 15-åringarna som tar Trenter till sitt hjärta, det tycker jag är oförklarligt. De borde vara vana vid action, polisfilmer och tv och sånt här. Och så läser man det här som är stillsamt, lite töntigt, helt oblodigt. Och jag har försökt att prata med de här ungdomarna. De säger att det är så härligt att läsa Trenter. Det är någonting som talar till dem. Det tycker jag är väldigt roligt. När vi läser om, jag ska jag säga, när jag läser om det kan uppleva som kanske något omodernt och föråldrad hans stil och så. Men jag tror att unga läsare, och jag tror han har många unga läsare idag, att det här har fått samma smak som gammal fin ost. Alltså de känner det här språket som nytt och fräscht. Om man jämför det med den vanliga tidningsprosen. För det andra så är det naturligtvis så att miljörörelsen har skapat ett stort intresse för det Stockholm som försvinner. Det är överhuvudtaget det Sverige som försvinner. Och de här böckerna bygger ju ändå på Stockholm som är 30-40 år gammalt och som alltså har förändrats någonting alldeles oerhört. Men där miljörörelsen är genomförd med sån skärpa och sån detaljrikedom att man faktiskt kan se det gamla Stockholm som det var framför sig. En Stockholmsskildring som utan all jämförelse i övrigt är med i traditionen från Blanche och Strindberg fram till Per Anders Fogelström och Stig Claesson. Jag tror att de här båda sakerna tillförsäkrar Stig något som är betydligt mera än en fotnot i den svenska litteraturhistorien. Jag fick ett bord i ett av Stockholms äldsta hörn. Antagligen hade vinkeln fixerats i början på 1300-talet. Genom fönstret styva gardiner skymtade Stortorget, där så mycket veklagan ljudit och blod flutit i skuggan av kopparmattes gissel. I det strilande vårregnet strök vålnader av jarlar, kungar, riksföreståndare och renegater, inkräktare och hjältedrottningar i kretsgång fyrkanten runt mellan barockhus och rokokopalats med storkyrkan som vakttorn och slottet som fästningsvall. De skred som historiens evinnerliga fångar runt den ensamma gamla damen som slagit sig ner i mittensoffan bland blomsterkrukorna under ett paraply
gult som en kantarell. Jag undrade varför hon satt där. Jag betraktade matsedeln. Vad var frati ceviche? Det var en liten välkryddad förrätt i cocktailglas, bestående av finskuren marinerad piggvar, krossade färska tomater, finhackad schalottenlök, allt dränkt i tabascosås, plus halvdussinet hemligstämplade ingredienser. Hovmästaren rekommenderade den. Jag beställde och kikade just på vinlistan när en skugga föll över bordet. Där stod en flicka och fnissade åt mig. Lagom blond och lång, med finskuret ansikte och rak hals. God dag, herr Friberg, sa hon okynnigt som en barnunge. Jag reste mig, överrumplad och osäker. Stig hade blivit sämre och sämre med hjärtat. Och det var både fladder och flimmer och lite varje. Och då var vi på operaterrassen och åt en lunch alltså. Och han skulle inte röka, han skulle inte dricka, men han gjorde bägge delar. Och sedan tog det oss en 10 minuter, en kvart, att gå igenom Kungsträdgården till en taxi som fanns utanför Enkö där på Hamngatan. Och då ringde jag till Lag och sa, nu måste göra någonting, alltså stick han inte omkring i det där skicket, sa han. Ja, jag försökte att få inne på Södersjukhus, men han åker ner på hamnen nu, sa han. Och då skulle jag åka till Italien på ett snabbjobb alltså. Och när jag kom ner så låg det telegram att jag, ja, eller andra dagen att jag skulle ringa hem, och det var mycket ovanligt. Vi hade inte sån där alarmerande. Då tänkte jag antingen är det svärmor eller också Stig, för bägge var illa däran. Så jag hade ett jobb nere i Neapel och så tänkte jag, då får jag, och så kan jag ringa Stockholm i alla fall då. Men då var det strejk på long distance. Och tänkte jag, då ringa från Zürich, och i planet, SS-planet från Rom på väg mot Zürich, så delade de ut tidningar och där stod det på första sidan att Stig hade slutat. Så det var ju en poängpunkt för ett fantastiskt samarbete och samma år. Så man fällde sina tårar över påslätten när man flög mot Schweiz alltså. Måndag klockan 20:20 visar vi första delen av Stig Trenters Idag röd.